det är så här va, att man kan inte starta med den hastigheten man vill hålla. Man måste starta långsammare och sen öka, för annars så fungerar det fint. Du vet, tänk att de ska sitta i stan och titta på en jävla apparatjävel en hel dag va? Och vi får stå här nere liksom och leva. Men det blir en vardag. Det är ju så. Man tröttnar ju på detta med, säger du. Tror ni med en sån här redskap? Vi ser allt det lever. Vi kan plocka undan de små, det som är under storlekarna och sånt kan vi plocka undan. Jag vågar nästintill säga att när sånt här redskap sköts så är det alltså ett ekologiskt sätt att fiska. Det första man fick göra när man var 4-5 år var att köra traktor. Skulle hänga upp grejerna längs Strandgatan här. Då gick jobbarna och drog av efterhand och hissade upp och så körde jag på ettan sakta framåt hela tiden. Nu har en dotter, hon är med i Tosi och kör traktor. Så hon gick och tog traktorkort med det, för hon tycker mig det är jätteroligt. Det gör inte de andra. Inte grabben heller. Helt ointresserad och sådana grejer. De blir sjufräka med sånt. Så är det bara en lille sida som... Ja. Om det ska gå i arv någonting här så får det bli Cecilia. Så om vi träffar någon kar med då som är intresserad av fiske. Kanske vi kan fortsätta, annars är det ju... Annars är man sista generationen, sen... Så blir det kanske inte mer.